Hej och välkomna till pressträff direkt sändning med Maha Energy. Med oss idag har vi bolagets vd Jonas Lindvall samt CFO Andres Modarelli. Vi sänder live i småbolagsjakten och i Nyhetsbyrån Direkts YouTube-kanal idag. Och som vanligt går det bra att ställa frågor i kommentarsfälten. Det kan ni gärna börja med redan nu. Jonas, Maha ökade produktionen 57% under kvartalet. Rörelseresultatet ungefär lika mycket. Samtidigt så såg vi fallande oljepriser under kvartalet. Det här ska bli otroligt spännande att höra vad som ligger bakom det här. Men först, ta oss igenom rapporten, tack. Ja, tack Max, Mats och alla tittare. Välkomna till vår fjärde kvartals webbsändning. Vi tänker presentera idag siffrorna som kom ut i morse. Och jag kan börja med att säga att vi är superglada naturligtvis över att kunna presentera så starka siffror som vi har gjort. Och det är trots att vi har haft ett väldigt intensivt kapitalprogram under hösten och vintern. Man kan säga att vi har använt vår kassaflöde för att finansiera vårt kapitalprogram, vilket gör att vi i princip kan låta vår kassa vara orörd för framtiden. Så att det är väldigt, väldigt positivt för oss här. Innan jag lämnar över till Andres i Calgary, så som tänker ta oss igenom siffrorna i lite mer detaljer, så tänkte jag också säga att finns det några frågor så går det bra att ställa det på nätet som vanligt. Vi kan spendera ungefär 10 minuter efter presentationen här att gå igenom lite frågor naturligtvis. Som vanligt så presenterar Andres först siffrorna och sen så efteråt så ger jag en operativ uppdatering vad som har skett under kvartalet och även vad som har hänt här första två månader på 2019. Och så tänkte jag ge en liten summary utav vad som kommer hända här näst, eftersom så att säga snaran börjar dras åt på vårt arbetsprogram och det börjar alldeles strax ge den utdelningen som vi har hoppats på. So we will continue in English. The rest of the presentation will be done primarily in English. We might skip backwards and forwards a little bit to Swedish at the end. But without further ado then, I'd like to present Andres Modarelli, who is joining us from Calgary today. And I understand it's a lot colder there than in Stockholm. So, but I think that these numbers will have kept you warm there anyway, Andres. So over to you. Thanks, Jonas, and for sure it's colder here this morning. Thanks, Mats, for having us once again, and good afternoon, everyone. I'm Andres Modarelli, and welcome to a new quarterly webcast. I am very pleased to present to you our summary of our quarterly results today. So jumping straight to it, if you can refer to slide 4, where you will see a table summarizing some key operation items, operation results items, quarter over quarter, so we can see the trending on these items. We are expressing, just for clarification, these are all in thousands of US dollars. And whenever I refer to comparable period, this refers to the quarter, the Q4 of 2017, and when I refer to prior period, I'm referring to Q3 of 2018. So as you can see, the main driver of these record results was our production for the quarter, which was 2,454 BOEPD. That's up 54% from the comparable period and 57% from the Q3 of 2018. These volumes still exclude Tartaruga production from ongoing drilling operations during the quarter. Also, Brazil average oil realized price per barrel was up 18% from the comparable period and down 10% from Q3 of 18. This made the combination of volumes and price made our revenue surpass
or almost reached $12.6 million, and that's 82% higher than Q4 of 2017 and 39% higher than Q3 of 2018. All this contributed to a higher netback, up 38% from the comparable period, and down slightly in Q3 of 2018. We will address netback in one of our future next slides. And this all contributed to a record EBITDA this quarter, just shy of 8.5 million and almost two times higher than our Q4 2017 EBITDA and 57% higher than our Q3 2018. We also had a high net result of 18.3 million, which included certain non-recurring gains. We recorded 11.3 million deferred tax recovery in this quarter. Not accounting for this and merely for comparison purposes, if we took the net result minus the 11.3 and compared the prior quarters against 7 million, which would be the net result, this still is 1.8 times higher than Q4 of 2017 and almost 1.2 times higher than Q3 of 2018. So this was another really strong quarter for Maha, record quarter for Maha, and mainly driven by the production increase in the quarter. So if we jump to the next slide, it's slide 5. We show certain balance sheet items, and again, we see an increasingly strong balance sheet quarter over quarter, with unrestricted cash of $20.2 million, and a working capital surplus of 19.3 million, and this is. What's interesting here is these working capital surplus remains high after our capital spending during this year. So after we spend $19 million in our well drilling operations and facility upgrades, our working capital and our cash position remains strong, which basically tells us that we've been self-funding our capital program through our operating cash flows. Also, as part of this quarter, and as referred to earlier, we recognized a deferred tax asset. Basically, the deferred tax asset intends to reflect the future tax benefit that are expected to reduce the company's taxable income in the TE field. So the company expects to materialize these benefits as the operation has now become profitable, and under IFRS, these future tax benefits should be recognized in the balance sheet. Now, on the slide, you can also see a bit of a breakdown of that. Also, in relation to the TE field acquisition. You will see in the year-end 2017 comparative column in the balance sheet that there's the mention of restated, and basically this relates to the company completing its fair value assessment of the T acquisition and adjusting the purchase price allocation. As further information around facts and circumstances in existence at the acquisition date became available to us. And basically, these adjustments have to be made as of the acquisition date, which is July 1st of 2017. And that's why they now show in the 2017 balance sheet as an increase in PP&E
and a corresponding increase in long-term provisions of around $7 million. So this, well, as you know, we have our bond of 300 million SEK with our next interest payment date on May 29th of 2019, and there's no dividends expected at this point. All these figures, before we move on to quarterly production, are now subject to our annual audit. And so, yes, we can move to the next slide, slide number six, which is Maha Energy's quarterly production. This slide shows our quarterly increases, production increases quarter over quarter, and with the exponential increase in Q3 of 2017, right after the Chi acquisition. And as we can also see, our most recent quarter almost up 50% for our record production quarter. And despite Brent prices, which is the other smaller chart that you can see in this slide, coming down around 10% for Q4, the production increase more than offset this and allowing us to have this record quarter. Next slide is slide number seven, where we show some metrics that we like to keep track of. Firstly, netbacks. This quarter, slightly under at 43.26, mainly as a result of lower Brent prices for this quarter, but still above the average for the year, which was 41.57. Specifically, the next chart, operating costs, on your left corner, operating costs were down about 30% on a BOE basis, and as previously described, this is mainly because the majority of our operating costs are fixed, and as production increases, as it did in this quarter, there's greater cost absorption on the fixed costs and lowering the per unit costs or per BOE costs. So this also explains why our netback decreased less than the price decreased in this quarter. Lastly, and as referred to before, there's unrestricted cash balances remain high quarter over quarter. And lastly, slide eight, we show the positive net results that the company has been having. This is the fifth consecutive profitable quarter, and specifically this quarter up almost 1.2 times versus Q3, excluding non-recurring items. So I hope I didn't overextend there, Jonas. That would be all on my end. Thanks for joining us, and I'll hand it back to Jonas for our operational update. Thank you, Andres. That was very good. Before we go into the operational update, I'll give a quick summary in Swedish here for our Swedish viewers. Någonting som kanske jag vill spendera lite mer tid på att förklara är just den här deferred tax-grejen som blev bokförd det här kvartalet. Och det härstammar från när vi köpte Tifältet som vi då köpte för $35 million 2017. Och som då är värd idag över $200 million, så att det var ju en fantastiskt bra affär. Men som plus där så fick vi ta över nästan $80 million i kapitalkostnader som företaget hade lagt, som vi nu kan dra nytta av gentemot framtida skatter. Så att det är därför det visades upp det här kvartalet.
Och i framtiden så kommer det då realisera sig genom att vi betalar mindre skatt tills den skattepoolen är upptagen eller har blivit så att säga tömd. En annan grej som jag vill också dra med uppmärksamheten till våra OPEX-kostnader är $7 per fat. Vi ser det helt i linje med att eftersom vi ökar produktionen så minskar OPEX per fat. Och vi förväntar oss att det kommer minska ännu mer. En grej som vi inte har så att säga, dragit spotlight till det är våra administrativa kostnader. Förra året så 2017 och 2018 så när vi köpte både Tartaruga och T-fältet så såg vi ihop de två organisationerna. Och när vi gjorde det så drog vi nytta av en del besparingar som manifesterades i nästan över $1 million per år i besparingar. Och det är det vi ser nu det här kvartalet att våra G&A-kostnader per fat ligger under $5 fatet. Så det har ju gett god resultat så här i efterhand. Det kommer bli mer besparingar. Vi kommer att stänga ner ytterligare ett kontor, ett operativt kontor och samla personalen på ett kontor. Och där, bara där gör vi en besparing på nästan 30 000 kronor i månaden. Och det kommer ske här i april. Så att vi är aldrig nöjda utan vi siktar hårt. Vi håller tummen rakt i ögat på kostnaderna. Vi ser till så att vi inte så att säga, blir inlullad i falsk säkerhet här med de här goda siffrorna. Sist men inte minst också innan vi går vidare till den operativa delen är att våra netback-nummer på $41 under 2018 är väldigt bra. Om man jämför mot andra operatörer som är aktiva i Sydamerika så ligger vi definitivt i överkant. Och det är testamentet på våra relativt låga operativa kostnader och den regimen som vi arbetar i Brasilien som är då 10% royalty. Ja, operativ update. Här har vi en bild på Tartaruga. Det är när vi gjorde stimuleringen på 7TTG vars resultat vi släppte nu i slutet på förra veckan. Väldigt positiva resultat. De som har följt oss vet att vi öppnade upp två nya zoner. Vi stimulerade P1 som i det här hålet aldrig hade producerats innan. Och det gjorde att när vi kopplade på pumpen och började pumpa ur stimuleringsvätskan så fick vi 450 fat nettoolja ur brunnen då under, fortfarande under cleanup. Vi håller fortfarande på att rensa hålet på de här vätskorna och snart så kommer hålet att vara 100% olja. Vilket förmodligen kommer också öka produktionen ur det här hålet eftersom det hydrostatiska trycket då i borrhålet minskar. Vilket då gör att du kan framkalla mer olja till hålets väggar. Så vi är väldigt nöjda med det. Jag kommer att toucha lite på 107an också för de som är intresserade och ivriga att höra vad som händer där. Men vi börjar med Tartaruga då. Som ni vet så var Tartaruga helt nedstängt under fjärde kvartalet. Vi hade noll produktion från Tartaruga. Vi ligger efter schemat med nästan 4-5 månader där. Vi har ju haft enorma förseningar med den här borrriggen. Det tog oss en lång stund att mobilisera den här och sen när vi skulle starta upp den så tog det ytterligare 3-4 veckor innan vi kunde få generatorerna till att funka ordentligt. Men efter det så funkade det rätt bra tills dess att vi fastnade i hålet och var tvungna till att borra om det här horisontalhålet som sen blev klart efter mycket krigande på vägen kan jag säga. Den 18 december blev vi klara till slut och det tog oss nästan ytterligare 3 eller 4 veckor innan vi fick ett foderrör i det där. Det var väldigt touch and go där ett tag. Men i vilket fall som helst, 500 meter horisontalt nu i P1. Vi har linat den med en 3,5-tums liner och den ska nu perforeras. Men eftersom vi var tvungna att gå ner i dimensionen så krävs det här lite specialverktyg. Och de har nu beställts i veckan och vi räknar med att komma ut med ett nytt schema för den perforeringen. Förhoppningsvis i början på nästa vecka när vi har lagt orden och vi vet när det här kan levereras till Brasilien. Jag nämnde 7TTG. Det var ju meningen att den skulle göras klar först innan vi gick på 107 förra sommaren.
Men som ni kommer ihåg så tappade man ett rör där och så fastnade det i hålet. Och riggen var inte tillräckligt stor så man fick ta dit en större rigg. Men när vi väl fick den här faxeriggen på plats så tog det inte mer än 5 minuter. Så hade vi börjat, lyckades vi fiska ur den här, det här röret från hålet. Därefter så sköt vi hål i P4 och P1. Och sen så körde vi stimuleringsväska i P1. Och sen satt vi den i produktion och det var det resultaten som vi pratade om innan. Tartaruga kommer nu kräva någon form, om vi blickar framåt så kommer Tartaruga kräva någon form av gashantering. Och då har vi då parallellt med allt arbete i Brasilien nu så har vi anskaffat alla tillstånd som krävs för att vi ska kunna generera elektricitet utav den här gasen. Och nu har vi satt igång då arbetet för att installera de här generatorerna. Vi räknar med att det kommer ta mellan 3 och 6 månader beroende på vissa tillstånd som krävs när du går på elnätet i Brasilien. Men under tiden då så producerar vi ju så mycket vi kan naturligtvis ur 70TG. Och faciliteterna där räknar vi med att kan hantera mellan 5 och 800 fat om dagen. Efter det så kommer vi naturligtvis att utöka kapaciteten eftersom vi har så positiva resultat här från 70TG. Så att det kommer vi också köra igång med här under våren där vi designar upp ny processing facility volymer. Vi räknar med ungefär 2000 fat om dagen att vi ska försöka uppgradera de här faciliteterna till så vi kan hantera framtida produktion. Så att det är väldigt positiva nyheter som kommer ur Tartaruga. Det har tagit en lång tid. 2018 var inte så här jättepositivt ur synvinkeln att vi inte fick upp så mycket olja ur Tartaruga eftersom det var nedstängt på grund av borrningen. Men bättre sent än aldrig som man säger. På T-fältet så hade vi ett rekordkvartal, det står rekordmånad men det är rekordkvartal. Vi producerade nästan 210 000 fat. Vi får ju också betalt för delar av gasen så att jag tror att vi genererade dryga $100,000 i revenue från gasen. Tyvärr så hade vi vissa shutdowns i ledet. I slutet på december hade vi ett av raffinaderierna som tar emot vår olja. Var nedstängt på grund av maintenance och det effekterade våra volymer negativt i slutet på december. Dessutom så hade vi en eldsvåda där vi tar gasen till så att de kunde ta emot gas under största delen av december. Faciliteterna på T-fältet är 85% klara i årsskiftet. Vi kan alltså därför ta emot och hantera 5000 fat om dagen olja. Så faciliteterna där är mer eller mindre klara. Det vi väntar nu på det är lastningsbryggorna som ska komma på plats här under första, kanske början på andra kvartalet. Så att nu är vi i en situation där faciliteterna kan ta emot mer olja än vad hålen kan producera. Och det är då därför väldigt skönt att vi kommer igång med det här Attic Well som idag ligger på dryga 500 meters djup och vi ska borra vidare ner till 2500. Vi räknar med att det kommer ta ungefär mellan 30 och 45 dagar innan vi har någon typ av resultat från Attic Wellen. Och så vill jag bara påminna om att den har ju en liten prospekteringsbit i botten, Boy Piban som den heter, en formation som aldrig har blivit borrad på T-fältet innan. Och vi bedömer att möjligheten att det finns olja där till relativt god. Så att vi ser fram emot resultaten på Boy Piban. Och vad som kommer ske där är att vi borrar igenom den först och då får vi första indikationer om det är gas, olja eller vatten. Är det positivt så slänger vi ner ett logginginstrument och så loggar vi det där Boy-Piban och så ser vi då med de här instrumenten om det kan vara olja, gas eller vatten där. Om man då fortfarande tror att det kan finnas olja då gör vi en test och då ser vi vad det är för vätska som rinner in i hålet. Och med lite tur då så hittar vi ytterligare olja på T-fältet och det skulle ju då ge en bra boost till våra reserver på T-fältet. Så det är en liten spännande parentes så här på det här hålet.
Om det nu inte skulle innehålla olja, ja då så kompletterar vi på Sergio Agua Grande-formationerna. Och eftersom det här ligger på toppen på oljefältet så räknar vi med att de här kommer flöda olja utan att behöva hjälp av pump. Så att det ser vi fram emot. Resultat mellan 30 och 45 dagar från och med idag om allting går bra. Och vi kommer att pressreleasa resultaten när vi får dem. Sist men inte minst så har vi nu då försäljningskontrakt på T-fältet som var en flaskhals när vi tog över oljefältet 2017. Där har vi idag 4100 fat om dagen leveransvolymer. Och vi jobbar väldigt hårt med att få upp det till 5000 fat om dagen, kanske mer än 5000 fat om dagen. Just nu så ser det väldigt bra ut. Ingenting påtecknat, påskrivet, men vi tror att det kommer ske här inom kort. Och då har vi alltså försäljningskontrakt för all olja vi kan ta upp på T-fältet. Lac Ranch, där borrade vi klart de här 8 hålen som var annonserade här i höstas. Vi blev klar i november har jag för mig och det bestod av 2 horisontal producers och 6 injectors. Vi har haft lite otur med vädret där. Det var väldigt kallt även om vi borrade de här hålen på tid under budget och 2 veckor före schema. Så ställde vintern till det här i december, januari vilket gjorde att saker och ting tog lite längre tid. Och vi är nästan klara med hookup and commissioning. Och där får vi se om vi kan komma upp i de volymerna så att vi kan eventuellt gå vidare på Lac Ranch. Nearfield exploration har jag nämnt, det pratade vi om innan. Och det är i princip allt om det operativa. Innan vi tar frågor så kan jag då påminna att vi har vår årsredovisning kommer ut i slutet på april. Q1 kommer ut strax före stämman som äger rum den 23 maj. Här i Stockholm. Och med det så kan jag lämna över till dig Mats. Eftersom det är dags. Det är dags ja. Det har trillat in en del frågor här. Jag har några undringar själv. Du nämner att 2018 var ett stökigt år. Och minst inte minst från Q3. Det har fortsatt lite in i Q4. Mycket verkar vara på gång och åtgärdat. Vi blickar framåt. Du har en del mer normala planerade justeringar, produktionsförbättringar för året. När kan man säga att det har normaliserats helt och vad kan vi förvänta oss av bolaget i sånt läge? Mm. Så vi är ju försenade och det har vi kommunicerat här vilket då gjorde också att vi inte nådde vårt produktionsmål för 2018. Produktionsmålet för 2019 är ju blyga 4000 fat och med det programmet som vi nu har mer eller mindre avklarat. Vi har alltså uppgraderat T-fältet till att hantera 5000 fat. Vi har försäljningskontrakt för nästan 5000 fat. Så fort vi har borrat Attic-brunnen då, som blir klar i mitten på april, kanske i slutet på april. Så går vi tillbaka och gör klart GT3-hålet också och då de tillsammans kommer vi upp i de volymerna som vi har pratat om hela tiden att vi siktar på T-fältet. Så du kan förvänta dig att vi siktar på alltså norr om 4000 fat från T-fältet endast. Tartaruga har vi varit lite mer blygsamma med. Vi vet inte riktigt. Den här sandstenslagret, Penedo-sandstenen, är ju väldigt tjock. Den är uppdelad i 27 olika lager. Varav vi producerar endast från 2 idag. P1 och P6. Och vi har ju inte varit riktigt. Vi har inte riktigt vetat vad de här nya teknologierna nu som vi för in på fältet, horisontalborrningen och stimuleringen med hydraulisk vätska, vad de kan göra. Det är alltså 2 helt olika teknologier som vi har provat i 2 olika hål. Och bägge verkar ge väldigt bra resultat. Så att det är väldigt lovande för Tartaruga. Och jag vill bara nämna då att den här testnumret som kom ut i förslut på förra veckan på 450 fat. Det är ju bruttonummer då naturligtvis. Vi har ju en partner där på 25% så att vi tar ju bara 75% av de här 450. Men det är väldigt tidiga siffror.
Det är alltså under cleanup. Det är så att när du gör de här typen av arbeten så tar det en stund för formationen att producera tillbaka allt det här vattnet. Och vi hade absolut inte förväntat oss de här bra numren så här tidigt. Utan det här kom som en väldigt glad överraskning för oss alla. Vi förväntade oss väldigt, väldigt bra nummer från Tartaruga. Och det gör då i sin tur att nu är ju race it on på Tartaruga för att utöka processing. Alltså så att vi kan processera den oljan och den gasen. De planerna är väl inte riktigt smidda, eller vad säger man så, smidda riktigt än. Alltså det var inte smidigt dem. Men det kommer att utvecklas här under de närmsta månaderna. Mm. Ja, det låter, jag tolkar ändå som att du var inne på dig själv, att prognosen är, som du säger, för innevarande år relativt försiktiga. Mm. Du nämner det själv. Och om vi hoppar vidare lite kring prognosen och försäljningspriser och så vidare. Tidigare har ni haft en del säkringar i er verksamhet när ni har sålt olja. Mm. Hur ser det ut där nu? Ja, alltså vi ser så här på säkringar. Det är helt rätt ordalag som du säger. Vi kallar det för försäkringar. Alltså det är en försäkring. Vi tar en försäkring. Vi gör inte säkringar på att försöka tjäna pengar. Utan vi har den synsättet att säkrar vi oljepriset, då gör vi det för att vi vill så att säga, protect our downside. Alltså se till så att vi inte hamnar under. Och det gjorde vi då början på 2018. Vi säkrade då när oljepriset låg på, jag tror det var $65. Så säkrade vi, jag tror det var 500 fat om dagen i fjärde kvartalet på $58 eller någonting sånt där. Jag kommer inte ihåg exakt. Men eftersom priserna låg högre än det under hela året så behövde vi aldrig använda det då. Så att det är så vi ser det på säkring, att det är en försäkring, det är en kostnad till verksamheten. Det är inte för att tjäna pengar. Nej, okej. Okay. Om vi tittar vidare på bolaget här och lite balansräkning eller frågor kring nettoskulden har det kommit in här. Hur ser den ut idag? Ni har ju en löpande obligation och ni har en kassa som fylls i rasande tempo kanske man kan säga till och med. Hur resonerar ni kring det här? Ja, alltså nettoskulden idag är knappt dryga $10 miljoner och det har den varit i princip i över ett år nu. Och det var som jag nämnde i början att vi har ju utfört alltså $19 miljoner under 2018 i kapitalprogram som inte vi har behövt finansiera genom kassa utan det har ju kommit genom produktion, betalas allt eftersom. Så att det är ju en fantastiskt bra sits att sitta i. När vi tog den här obligationen i maj 2017 då hade vi räknat med att vi skulle gå ner på nästan runt $5-6 miljoner i kassa. Vi har aldrig kommit i närheten av det, vilket är då ett testamente på. Vi har naturligtvis haft tur med oljepriset under tidens gång också. Men också att vi har lyckats så att säga, deploy our capital på ett visst sätt, på ett bra sätt. Jag hoppar över lite till, mer till flödet här på nätet. Det kommer en fråga här om arbetsprogrammet för 2019. Mm. När kommer det mer information kring det här? Det kommer snart. Det kommer snart, det kan jag säga. Det kommer snart. Det kommer snart. Det kommer snart. Okay. Ja, vi hoppar vidare här. Också en fråga, när i tiden någonting ska hända. När kan man förvänta sig produktionsguidance för 2019 till 2021? Mm. Det vill säga när det har hänt lite mer i verksamheten. Vi håller oss till den produktionsguidance som vi släppte 2017 och även i februari 2018. Vilket för 2019 så pratar vi om 3900 fat om dagen från minnet. Och 2020 tror jag vi är uppe i 4,8 eller någonting som 4,800 fat. Så vi har inte ändrat på den överhuvudtaget utan vi siktar på det. Mm. Lite frågor vidare kring era expansionsplaner. Frågar, har ni några nya oljefält på gång i Brasilien eller Oman? Tittar ni på det nu eller ligger det längre fram i tiden? Med tanke på hur balansräkningen ser ut och ni har ju tidigare flaggat för att ni är intresserade av ett tredje ben i verksamheten. Absolut, jag har sagt hela tiden att vi ska ha tre ben och vi har ett starkt ben nu i Brasilien. Vi behöver två till.
Var de två benen hamnade, det har vi inte riktigt bestämt än. Men jag kan säga så här att 2018 har jag sagt det tidigare. Vi var 100% fokuserade på att leverera den här organiska tillväxten som vi har i bolaget nu. Som vi nu börjar se äntligen. Något försenat, men äntligen att det börjar ge frukt här. Nu har jag sagt att nu kan vi sakta men säkert börja snegla på andra förvärv helt enkelt. Och, så att vi kommer spendera lite mer tid på förvärv här i närmsta tiden. För det är ju ett naturligt steg för oss. Vi ser en organisk tillväxt i T-fältet till 5000 fat om dagen. Uppsidan, den enorma uppsidan ligger på Tartaruga. Där ser jag att idag, första steget, att kan vi nå över 1000 fat om dagen på Tartaruga i år, är jag jätteglad med 70TG och 107-hålet. Om vi kan drömma lite så kanske vi kan hoppas på lite mer, men jag tror att det är kanske en realistisk siffra. Sen kommer Tartaruga naturligtvis ge mer information och ge oss möjlighet att växa rejält även där. Det är väl det. Någonting som jag också vill understryka det är att när vi köpte T-fältet är ju en riktig kassako. Alltså den slänger ut enorma mängder cash för oss. När vi köpte T-fältet prognosen för produktionen på vad vi kallar för P2-caset var 3000 fat om dagen. Jag såg vad de här hålen kunde leverera. Jag sa, vi höjer det till 5000. Och det är precis det vi har gjort på T-fältet. Så att T är en enorm bra tillgång för oss att ha. Så att man kan se T-fältet, Kassako, Tartaruga, uppsidan i Brasilien. Mm. Jag läser in i det du säger lite grann att ni har fortfarande så pass mycket att göra där, så ni skyndar långsamt när det gäller expansionsplaner, är det ett riktigt tolkande? Ja, inte, alltså, i närtiden så är det absolut så, men det är klart att om vi tittar längre i längre perspektiv, om vi tittar 2 till 5 år, då måste vi fylla på det här med någonting. Så att vi börjar smått och titta på andra saker nu. Mm, det låter spännande. Du, Jonas, tiden springer iväg här och jag tänkte avsluta med en fråga som du var inne på lite grann tidigare. Du talade om OPEX som har kommit ner och förväntas sjunka ytterligare. Hur relevant är det här? Hur lågt kan det gå så att säga? Och hur stor betydelse har det för verksamheten relativt att fokusera på andra delar av affären? Hur lågt kan det gå? Det är svårt att säga. Det är klart att du går ju aldrig ner till noll naturligtvis, men vi siktar ju på att få ner så mycket som går. Kunde vi komma ner under $5 fatet för OPEX så är jag väldigt nöjd med det. Jag ser egentligen inga hinder för det med tanke på att den personal och de omkostnader vi har idag, de fasta kostnader som vi har idag, är de samma när vi går från 2500 till 5, 6 eller 7000 fat i framtiden. Det är i princip densamma. Vi behöver inte anställa mer folk. Vi behöver inte så att säga, köpa mer grejer. Okej, vissa kemikalier naturligtvis. Vissa rörliga kostnader. Men så att det... Jag slänger in en avrundande fråga här i alla fall. Är förvärv viktigare än utdelning till aktieägarna om vi blickar framåt? Ja, det är det. Det är det. Det är det. Det kan jag säga. Ja. Tydligt svar där. Och med detta får vi tacka Jonas och Andres för genomgången av MAHA Energy och på återseende.